Vi är större än vi trodde att vi skulle bli första året. Vi startar nu i augusti med 80 elever. Det är ingen LPS-skola i Sverige som har startat med så många elever första året. Vi kommer att växa. Vi är nu i lokaler som vi kommer att lämna till våren och flytta in i framtida lokaler. Och De kommer jag att presentera närmare våren.